Välkomna till en plats i solen och till vårt hus i Nerja, nummer 32, Los Olivos. Nu går vi in. Nu är du på framsidan av huset, där det finns en helt fantastisk, härlig uteplats där man kan sitta och äta lunch eller äta middag eller helt enkelt ta ett glas champagne. Från uteplatsen här så går du då in i huset. Och här kommer du in i en hall som ska möbleras. Så ser du några fräcka möbler när du är ute och far under, så får du hojta till. Här har vi dörren in till en toalett och där är även tvättstugan. Vi beger oss in i huset och tar till vänster för att komma in i köket. Här är en gasspis. En kaffekanna, så ta med dig svensk kaffe om du vill ha det. Stort, fint, härligt kök med stort kylskåp. Och en bar där man kan intaga något gott. Sen finns här en stor matplats med ett superfantastiskt härligt bord som vi hittade i en butik inne i Nerja. Och ifrån matplatsen och köket så finns där ett valv emellan och där kommer du in i vardagsrummet. Och i vardagsrummet finns det en öppen spis som du går och elda i. Bränn dig inte på händerna när du ska öppna luckan. I hörnan under tvn finns det grytlappar till detta. Att inte bränna händerna alltså. Här finns en tv med tv-kanaler. Och här finns en HDMI-kabel så du kan koppla upp din dator om du vill se egna filmer. Ja, från vardagsrummet så beger vi oss ut till uteplatsen. Och uteplatsen är då på baksidan av huset eller precis vid parkeringen. Så grinden som du ser här borta går man in till vår uteplats via från parkeringen. Och på uteplatsen så kan du sitta och intaga en måltid om vädret tillåter, det vill säga. Du kan även sitta under ett tak om solen är för stark, vilket den mycket väl kan vara. Så, nu har du sett hur det ser ut nere. Så nu går vi in via matplatsen vid vardagsrummet. Här ska stå en hylla, men den har vi inte hittat ännu. Så sak samma där, hittar du en hylla så hojta till. Nu går vi upp för trappan till andra våningen. Här kommer du upp i en liten hall. Och vi tar första sovrummet in till höger. Det färgglada sovrummet med två stycken sängar som är 90 cm och eget badrum, dusch. Och stora garderober. Och sen går vi in i det nästa sovrummet där det finns en dubbelsäng, 1,40. Och där finns garderob. Och vi svänger helt runt och så kikar vi in i badrummet. Bad och dusch. Och sen går vi ut igen och så går vi ut på balkongen.
som ska möbleras. Som för tillfället är bara vacker. Med en absolut alldeles bedårande utsikt. Det tar cirka 15 minuter att gå ifrån vårt hus ner till stranden. Det är vardagsmotion. Eller så går man ner till poolområdet som man kan zooma in lite här. Som ligger alldeles precis, det tar typ 2 sekunder. Så är du på poolområdet. Ja, så ser det ut. Detta är våra grannhus. Och nu går vi ner igen. Och då ska jag bara passa på att berätta någonting som kan vara bra att veta. Och det ska jag göra inomhus. Att tänk på att vi har svenska grannar. Alltså, ni vet ibland så. Och då kommer jag minsann. Hej hej! Vi har svenska grannar. Så ibland ska man tänka på vad man säger för någonting. Och tänk på att inte mata katterna. Här finns en speciell förening som heter Klick. Cat Lovers in Capistrano. Och de ser till att katterna får mat. Och häng inga handdukar på balkongen där uppe. För det får man faktiskt inte göra. För det är det som gör Capistrano Village så vackert och fint. Det är att alla hjälps åt att hålla ordning här. Och se till att man håller den standarden som alla vill. Nu är vi utanför huset och tittar snett upp till vänster. Och så ser det ut här. Första gången vi kom hit så sa vi att det är ett svenskt Astrid Lindgrens värld, fast på spanska. Nu är vi utanför huset. Och nu går vi ner i den lilla öppna torget som är här. Och där är, om vi har riktig tur så ska vi kika och se. Ser vi? Där är den. Guldfisken som får symbolisera vårt guldläge i Spanien. Costa del Sol, Capistrano Village och Nerja. Välkomna hit! Hej då från Ingrid och Pelle.